Jag heter Gustav Lejelind och jag är ljudkonstnär baserad i Göteborg, där jag har gått på Konsthögskolan Valand. Jag samarbetar med Kim Johansson. Ja, precis. Och jag jobbar som bildkonstnär, jobbar med skulptur, video och olika typer av animation som jag är ganska specialiserad på. Och ja, sedan 1,5 år sedan så har vi jobbat i en typ av duo, kan man säga. Vi gick på samma utbildning, vi gick masterprogrammet på Konsthögskolan Valand. Eller Akademin Valand som den heter numera. Ja, att undersöka vilka perifera aktiviteter som leder fram till och skapar förutsättningar för verksamheten och den passion som finns där. Men också vilken typ av passion som man hittar i även de här aktiviteterna och varför personer är där de är och gör det de gör. Ja, det är också ett undersökande kring vad passion är egentligen. Det är ju någonting som vi har gått in i projektet med en ganska öppen definition av vad passion är. Och försöka klura ut lite hur folk som jobbar i konserthuset och också publiken, hur de förhåller sig till det, till ordet passion. Passion kan se ut på väldigt många olika sätt. Ja, det har vi märkt av nu när vi har träffat personer på konserthuset och intervjuat dem. För innan, vi tänkte ju också väldigt mycket kring passion. Vad är det egentligen? Är det att man brinner otroligt mycket för något? Och man har en slags bild av att man ska vara väldigt uttrycksfull, tänker jag, eller någonting sånt. Men vi märker ju liksom när vi pratar med folk att passionen kommer fram när de berättar om någonting. Pianotekniker till exempel som liksom berättar om sina olika verktyg som han har själv utvecklat och testar sig fram liksom och verkligen bemästrar det här instrumentet, va? Fast från ett tekniskt håll. Mycket fokus på detaljer, ja. Säger de själva. Precis. Och det stämmer ju överens med vårt eget arbete också. Varje detalj spelar stor roll i slutändan. Var det väldigt givande de här 2 dagarna att få input från personer med olika spetskompetenser och också bara att få ventilera och lyfta olika frågor som vi har stött på när vi har varit i konserthuset? Vi har ju varit där och samlat material. Vi har utfört en typ av fältarbete, kan man säga. Vi har intervjuat folk, tagit upp ljud, filmat, gått runt och känt in byggnaden, försökt lära oss om vad det är för typ av yrken som finns i huset, försökt lära oss om arkitekturen och byggnadens historia i största allmänhet. Och på samma gång så är det ju också en utmaning i att göra en installation på ett ställe som vanligtvis inte har konstutställningar av det här slaget, utan som har som främsta verksamhet just konserter. Så att det är ju också något som vi har tänkt på när vi har varit
där att liksom försökt visualisera och tänka igenom vad blir intressant och vad skulle kunna funka i den här miljön. För att, ja, för att det inte bara ska bli någonting som faller på ytan av huset, utan vi skulle vilja göra någonting som integreras i arkitekturen. Jobbar ju med ljud och video i första hand, men vårt mål är ju också att kunna finna kanske andra vägar att implementera den här installationen. Men vi jobbar ju i huvudsak med foajéområdet, så vi får se lite om det där installationen slutar. Vi brukar inte bråka så mycket, men nej, det händer i princip aldrig. Nej, men det är ju klart att vi har ju lite olika åsikter, men jag tycker vi har ett bra sätt att diskutera saker. Kan alltid bolla idéer. Man vågar ta lite mer risker kanske. Projekt står och faller inte bara med en själv, utan man kan stötta sig lite på varandra. Det känns väldigt bra.